5,000 frenzied fans jammed the grandstand. And the question being asked, could Mac LaBelle be beaten? Kommer iväg invändigt ett Florida Jewel på utsidan, pressar nummer två Mac LaBelle. Det är nummer två Mac LaBelle som tar ledningen, får på utsidan sju Beseeched. Därefter följer ett Florida Jewel i andra spår, fyra Express Ride. Vi har sedan tre P-score. Där framme dock två Mac LaBelle under press utav nummer sju Beseeched. De kommer här ur svängen, det går rundan värre där framme. Två Mac LaBelle leder med 7 Beseeched på utsidan. Där bakom följer nummer 1 Florida Jewel. De kommer upp här mot 500 meter. Och i ledningen där kommer nu två Mac LaBelle upp till 500 meters passeringen. På tiden 1.09. I ledningen har vi alltså här varvet från mål i Elitloppet Ahlsell 1990. Nummer 2 Mac LaBelle följs nu i andra spåret av nummer 1 Florida Jewel. Där invändigt sen nummer 7 Beseeched följd i andra spåret av 4 Express Ride. Längre ner i andra spår nummer 3 P-score. Där invändigt 5 Nili LaBelle. Sedan avslutar nummer 6 Jet Rib. De går ut här då på den sista bort till långsidan, anförda utav nummer 2 Mac LaBelle. Två Mac LaBelle i ledningen har på utsidan nummer 1 Florida Jewel. De här båda närmar sig nu 1000 meter och inledningsvarvet travar två Mac LaBelle på tiden 1.11,5. Halvvarvet i mål och gott folk i Elitloppet 1990. Nummer 2 Mac LaBelle leder, har ett Florida Jewel pressande på utsidan i rygg på ledaren nummer 7 Beseeched. Där bakom följer i andra spår sen nummer 4 Express Ride. Vi har sedan också nummer 3 P-score. Så kommer attack i tredje spår ifrån nummer 3 P-score. De kommer in på upploppet i ledningen nummer 2 Mac LaBelle. Ett Florida Jewel är på utsidan, längre ut nummer 3 P-score. 2 Mac LaBelle går undan här vid upploppets början. Nummer 2 Mac LaBelle långt ut kommer 3 P-score fram som andra. 2 Mac LaBelle följt av nummer 3 P-score. Men Mac is back again, Mac LaBelle. Did the race go?